Arne Hegerfors som vi hade med tidigare nu under morgonen, tidigare bejublad sportkommentator. Jag hade en pratstund med honom här, han var här för en tid sedan. Ja, just det. Och just det, han har ju väldigt svårt för kommentatorer som pratar ner spelare, och då till exempel om de har gjort en dålig match, va. Han sa att jag förutsatte alltid att folk gick dit och gjorde sitt bästa. Ja, men det är klart man gör. Det är klart man gör. Men jag tror att journalistiken idag har också blivit mer sensation. Man skriver om enskilda individer mer än vad som har hänt i matchen. Och uppenbarligen är det väl så att det är så folk vill ha det också. Så att det finns väl en anledning. Jo, men alltså det är nästan som du säger. Det är mer man skriver när det går dåligt än när det går bra nästan. Alltså det är... Man vältrar sig verkligen i det här dåliga ofta. Ja, det tror jag säljer mer än det andra. Så det finns också en anledning till det. Det är ju lite trist utveckling kan man tycka. Men det kanske är lugnt i Sverige jämfört med hur det är i England och så vidare. Det tror jag. Ja. Det tror jag. Men vi kommer alltid hän vi också. Sen så är det ju, vi lever ju med sociala medier och Twitter. Och vill nog påstå att vissa individer gör det lite svårt för sig själva också i med och ha åsikter på det här sättet också. Så då får man räkna med att man får tillbaka också. Mm. Ja, det är klart. Ja, så är det mer nerver på en sån här match med så här mycket publik och så mycket liksom snack om matchen innan? Och... Ja, men det är det. Det blir mer nerver. Samtidigt är det mycket mer intressant än sån här matchen än någon annan. Så att, ja, det är väl det här ni tränar för på något vis. Absolut, ja. Och ofta i de här matcherna man ser vilka som har bäst psyke. Mm. Mm. Men på den här nivån sitter man och studerar tidigare möten och deras senaste match mot... Absolut, absolut. Ja. Jag har sett dem väldigt mycket och man har analyserat alla deras fasta och hur de tänker. Och, så och vilka löpbanor de har då? Ja, på våra tränare har ju definitivt i alla fall. Sen kanske man inte alltid tar ut allt till spelarna för inte, de har lyssnat alltid ändå, vill jag bara säga. Men våra ledare har det naturligtvis. Ja, det är klart. Och nu står det i tidningen idag också att AIK, de är ju livrädda för Hussein här alltså. Det är liksom fokus på hur man ska ta bort honom då ifrån matchen. Ja, nej, vi har fått till det väldigt bra offensivt här med Vibe och Tobbe och Robin. Så att vi är svåra att läsa det faktiskt. Så vi har gjort det väldigt bra, killarna. Speciellt de tre offensivt har gjort det väldigt. Just beträffande Hussein, hur bra är han för IFKs varumärke? Han måste vara en ganska stark bidragande. Ja, definitivt. Han är oerhört, framförallt att han är en oerhört duktig fotbollsspelare, det är det viktigaste. Sen så är det ju en väldigt bra kille och absolut bra för IFK 2. En bra förebild. Absolut. Mm.